11.51 i matte 1 och 11.61 i matte 1b, matte 1bc och 12.65 i matte 1c. Jo, vilka tal ligger mitt emellan? Hur räknar man det? När man räknar mitt emellan så räknar man, adderar man dem. Adderar man de två. Så 0,4 adderar med 1,4. Vad har hänt med min där? Och sen dividerar den med 2. Så 1,8 dividerar med 2. Så har vi 0,9. Så är det. Så kom ihåg det. B. Antenna. B. 0,02. Adderar med 0,03. Dividerar med 2. Så har vi 0,05. Dividerar med 2. Så har vi 0,0. Och sen vi har 2. Sen vi har resten. Så har vi 10. Dividerar med 2. Har 5. Så 0,025 är mitt emellan. C. Vad säger C? Vi har 0,02. Adderar med 0,2. Dividerar med 2. Så har vi. Det här är 20. Så vi har 0,22. Därför att vi har 2 plus 20 är 22. Då har vi 0,11. Så var det.